Då hälsar vi välkommen till Dalen TV där vi har besök av Keter Kronberg. Välkommen. Tack. Ni har varit på teambuilding i helgen med herrarna. Ska du berätta lite om vad ni gjorde? Hur såg upplägget ut? Jo, vi har kört försäsong nu i 5 veckor. Så hade vi normalt sett har vi en träning på lördag morgon, ett styrkepass som vi körte nu också, men nu hade vi fått upp Måns, Svan och Lukas som skulle vara med oss från lördag till söndag och gjort också lopp från Sundsvall, så efter det träningspasset på lördag åt vi lunch och så körde vi en sjukamp delvis på musköten, men sen åkte vi ut till Brolin nybyggde hus och så körde vi resten av sjukampen, grilla, lilla bordshockeyturnering. Ja, lite bordshockeyn här, det är något du kan berätta om. Det ryktas ju om att det blev en utländsk segrare i bordshockeyturneringen, det är så va? Det är helt riktigt. Jag har lirat ganska mycket bordshockey faktiskt med Torp och Samuelsson. Det börjar bli någon år sedan, men jag hade inga insluppna mål i hvert fall. Lirade både åttondel, kvart, semi och final utan att släppa ut mål, så då vant man. Ja, finalmotståndare? Urban. Urban? Mm. Ja. Urban var faktiskt ganska bra. Jag tror han såg på sig själv som favorit före turneringen, före han såg mig. Ja. Men det låter lite överraskande då att han var med i final. Ja, han var näst bäst. Ja. Han var det. Han var ganska duktig, men han var chanslös. Han var chanslös ändå. Är det någon spelare som stack ut på något håll i bordshockeyturnering som du vill lyfta förutom finalparet? Linus. Linus var jättedålig. Ja, jättedålig. Han har aldrig lirat bordshockey, tror jag. Edholm hade ganska mycket flyt och kom till semifinal. Ja. Utan att han var allvärden. Hjort var överraskande bra. Mycket trash talk på Hjort. Ja, han var ganska fokuserad faktiskt. Vem fler var det? Brolin var ganska duktig. Mm, härligt. Försäsongen är igång nu. Hur ser upplägget ut för herrarna? Jo, det är ju 4 gemensamma pass och 2 egna pass. Det är förra veckan så gick vi och började köra en innebandypass, men fram till nu så har det varit löping och styrke. Mm. Känns det i laget med nya spelare? Du sa att Svan och Måns inte har kommit upp. Är övriga på plats? Lukas också är kvar i Stockholm. Men den var uppe i helgen på teambildningen, men Tjecker är ju Tjecken. Patrik och Tokors, men ellers så är vi har med oss en del som inte är en del av den troppen som vi ska köra med, men som är med och tränar nu både från IBF och RIG då. Så vi har mycket folk, men inte alla som är med i laget, om man säger så. Mm. 4 pass gemensamt i veckan, hur länge kör ni det? Det ska du inte fråga mig om, alltså jag är lite från vecka till vecka när det gäller upplägget faktiskt. Jag brukar att ta reda på samma dag när det är träning. Jag har dålig koll faktiskt, men vi ska träna gemensamt 27 juni. Mm. Och då ska vi avsluta med en utomhusturnering och en liten avrundning före vi går på egen träning. Sen var det klart med Czech Open, att ni åker dit. Hur gick det där förra året? Var det? Ja, då åkte du överraskande tidigt faktiskt. Ja. Vi åkte mot Tatran 4-3 i om det var, jag tror det var kvartsfinalen. Mm. Ambitionen i år? Nej, men man går ju alltid för att vinna det, men det gäller att få en bra start och en ganska enkel väg, för det är mycket matcher. Mm. Ganska slitsamt. Ja, slitsamt, så de gånger man har lyckats att vinna gruppespill och mellanspill där, så får man ju lite enklare matcher i åttondel och kvart. Mm. Och så gäller det att vi har mycket folk också som kan rulla på lite folk, för det är mycket matcher. Dalen gick inte till slutspel förra året. Vad talar för att Dalen går till slutspel i år? Nej, jag tror för vi som är kvar från i fjol och i förfjol som har varit med på 2 ja, mindre bra säsonger, så hoppas jag att vi har tagit lärdom av det. Och så känns det som att de nyförvärv vi har fått är att de är riktigt bra tillskott, att de kan tillföra något till lag och så jag tror det att vi ja, det är inte kul att liksom lägga ner så mycket tid och missa slutspel 2 år i dag. Det känns som att vi ska vara ett slutspelslag, men samtidigt så är det är tufft. Alla lag är bra, så det gäller liksom att hitta en stabilitet och ett flyt då. Mm.
Jonas Svahn tillbaka i dalen. Vad kommer han att betyda? Och vad kommer han att tillföra? Jo, men han var ju fantastiskt duktig sist han var här. Och när han varit i Falun i 3 år. Och det känns som att han både spillemässigt och lite som person också. Jag vet inte om kanske är ett lite annat klimat på i Falun än det här. Som kanske tuffat sig till lite grann. Och så tror jag också att han kommer till att få lite större roll här än han hade i Falun kanske. Mm. Vi håller på att göra silly season program av andra lagen i SSL. Vilka förutom Dalen och Falun till exempel kommer att vara med i toppen tror du? Om nu? Jag tror nog Linköping, Mullsjö. Om du nu tror på Dalen så klart. Ja, men det är soliklart. Men jag tror nog både Pixbo, Linköping, Mullsjö. Det är vanskligt att säga si, alltså. Mm. Det är vanskligt att säga. Si. Nu är väl inte alla nyförvärv klara heller och det är ett lag som AIK också underpresterade i fjol, de kan ju fort bli bra. Så det är ganska öppet. Ja, låter spännande. Tackar vi Kjetil Krone för intervjun. Jo, tack.